Sådär, hur stor andel av pusslet utgör E? Och då gör jag på samma sätt. Jag delar den här figuren sådär och jag delar den så. Då får jag ju en fjärdedel här, en fjärdedel där, en fjärdedel där och det här blir en fjärdedel. Sen ser jag det att den här linjen här då, för det är ju E, vi ska titta på andelen på E. Så. Den delar den här fjärdedelen i fyra stycken rutor. Det gör ju det att jag kan göra likadant här om jag vill. Jag kan dela sådär så jag får fyra rutor. Jag kan dela den här så att jag får fyra rutor. Och Jag kan dela den där så att jag får fyra rutor. Så Totalt på hela figuren så får jag alltså fyra, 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 alltså sexton rutor. Och det här, den här ytan är då det är en av de här 16. Så därför andelen det är en 16-del. Ett annat sätt att tänka det är att det här, den här rutan, det är en fjärdedel. Och så delar jag upp den fjärdedelen i fyra lika stora delar. Har jag en fjärdedel och så delar jag på en fjärdedel så får jag en åttondel. Och delar jag på en åttondel så får jag en sextondel. Så då får jag dit också. Så det finns lite olika sätt att tänka där.